Hej Anna, är du redo att laga middag idag? Hej Johan, ja, jag är lite nervös men nyfiken. Ingen fara, jag hjälper dig hela vägen. Vi börjar med förrätten. Vet du vad vi ska göra? Nej, vad har du tänkt? Vi ska göra en enkel sallad med tomat och mozzarella. Det låter gott och lätt. Ja, vi börjar med att tvätta tomaterna. Okej, var är tomaterna? De ligger i skålen på bordet. Ska jag skära dem i skivor? Jag skär dem i tunna skivor. Så här? Ja, det är perfekt. Bra jobbat. Tack, vad gör vi nu? Nu tar vi mozzarellan och skär den också. Ska bitarna vara lika stora som tomaterna? Ja, det blir snyggast så. Okej, nu är jag klar. Bra, nu lägger vi allt på ett fat. Ska vi lägga dem varannan? Av varannan tomat och mozzarella? Så här? Ja, det ser jättefint ut. Vad ska vi ha på salladen? Lite olivolja, salt och peppar. Hur mycket olivolja ska jag hälla på? Ungefär en matsked räcker. Okej, nu häller jag olivolja. Bra, nu lite salt och peppar. Så där, nu är förrätten klar. Ja, nu går vi vidare till varmrätten. Vad ska vi laga till huvudrätt? Vi ska göra kyckling med potatis i ugn. Åh, jag gillar kyckling. Bra, vi börjar med att sätta på ugnen. Vilken temperatur ska det vara? Vi sätter ugnen på 200 grader. Okej, ugnen är på. Nu tvättar vi potatisen. Hur mycket potatis behöver vi? Vi tar 8 potatisar, det räcker. Ska jag skala dem? Nej, vi behåller skalet på. Okej, nu är de tvättade. Bra, skär dem i klyftor. Så här stora? Ja, det blir bra. Lägg dem i en form. Ska vi ha olja på potatisen? Ja, ringla lite olivolja över dem. Och salt och peppar också? Precis. Gärna lite timjan om du vill. Jag älskar timjan, jag strör på lite. Toppen! Nu ska vi göra kycklingen. Vad behöver vi till kycklingen? Vi har filéer, citron, vitlök och lite örter. Ska jag pressa citronen? Jag pressar saften över kycklingen. Så, nu är det klart. Bra. Skala och hacka 2 vitlöksklyftor. Oj, det är svårt att hacka små bitar. Det blir bättre med träning. Gör så gott du kan. Okej, vitlöken är hackad. Strö vitlöken och örterna på kycklingen. Ska jag lägga kycklingen i formen med potatisen? Ja, allt kan gå i samma form. Måste vi täcka formen med folie? Nej, det behövs inte. In i ugnen nu. Hur länge ska det vara i ugnen? Ungefär 35 minuter. Ska vi göra något under tiden? Ja, vi kan börja med efterrätten. Vad blir det för dessert? Vi gör chokladmousse. Det är enkelt. Jag har aldrig gjort det förut. Det är lätt. Vi behöver choklad, grädde och ägg. Hur mycket choklad? 100 gram mörk choklad räcker. Ska jag bryta chokladen i bitar? Ja, och lägg dem i en skål. Så, nu är chokladen i skålen. Vi smälter chokladen i vattenbad. Vad är vattenbad? Man sätter skålen över en kastrull med varmt vatten. Aha, nu förstår jag. När chokladen smält låter vi den svalna lite. Ska vi vispa grädden nu? Ja, vispa tills den är fluffig. Det går fortare än jag trodde. Nu delar vi på äggen. Vi behöver bara gulorna. Okej, jag ska försöka. Så, nu har jag bara äggulorna här. Blanda äggulorna med chokladen.
Ska jag röra försiktigt? Ja, rör försiktigt så det blir jämnt. Nu ser det ut som chokladkräm. Bra, nu vänder vi ner grädden. Ska jag vispa eller röra? Bara vänd ner försiktigt med en slickepott. Så, nu är allt blandat. Häll moussen i små glas. Hur länge ska den stå i kylen? Minst en timme, gärna längre. Okej, då är vi klara med desserten. Ja, nu diskar vi undan lite. Jag tar hand om disken. Tack, det uppskattas. Jag gillar att laga mat tillsammans. Jag också, det är roligare tillsammans. Vad brukar du laga när du är själv? Ofta pasta eller soppa, snabbt och gott. Jag lagar ofta korv med bröd när jag är själv. Det är klassiskt svenskt. Ja, och lätt att göra. Nu ska vi titta till kycklingen. Åh, det doftar så gott i köket. Vi sticker i kycklingen för att se om den är klar. Den ser saftig ut. Är den färdig nu? Ja, den är klar. Vi tar ut formen. Ska vi lägga upp på tallrikar? Ja, ta potatis och kyckling på varje tallrik. Vill du ha mer timjan på din tallrik? Ja, tack. Gärna lite extra. Ska vi äta nu eller börja med salladen? Vi börjar med salladen som förrätt. Okej, jag längtar efter att smaka. Varsågod, hoppas du gillar den. Det är jättegott. Vad bra. Sallad är alltid fräscht. Nu vill jag prova kycklingen. Varsågod, säg vad du tycker. Den är saftig och smakrik. Tack. Potatisen är också god, eller hur? Ja, den blev krispig och fin. Kul att du gillar det. Nästa gång kan du laga själv. Jag ska försöka. Du är en bra lärare. Tack, Anna. Det är roligt att laga mat ihop. Nu är jag nyfiken på desserten. Vi tar ut moussen ur kylen. Den ser fin ut. Ska vi ha bär på toppen? Ja, lite hallon är gott till. Jag lägger några hallon på varje glas. Perfekt. Nu kan vi smaka. Oj, vad god den är. Tack för receptet. Varsågod. Kul att du gillade den. Vi måste laga mat tillsammans igen snart. Ja, nästa gång kanske vi bakar bröd. Det vill jag gärna lära mig. Då bokar vi en bakdag snart. Tack för idag, Johan. Tack själv, Anna. Det var en trevlig kväll.